Och ett mer dominant Sandviken här sista kvarten i första halvlek. Och där kommer ju ytterligare reducering. Abdiakim Ali. Och den liknande hörna som var tidigare. Och den här gången så hittar han luckan i målet. Och då var det ju tändvätskan som Mohammed hade med det där målet. En jättebra slagen boll av McCauley. Baroma lyfter blicken, lyfter in bollen och där är vi 2-0. Vem om inte? Abdiakim Ali som gör sitt 17:e mål för den här säsongen. Det är vild glädje också när han firar sitt 17:e mål. Väldigt mycket utåt till höger för Hiltunen som lyfter in direkt. Nästa inspel då och han är där återigen. Jabir Ali och gör 3-0 för Sandviken. Väldigt många tveksamma aktioner måste vi ändå säga från Johannes Ström i gästernas mål. Titta här när han kliver ut. Så måste han ju tillbaka till sin position också. Det finns läge för Tesfaye att bara... Sandviken som sätter fart. Bollen mot Ali som klackar den där vidare. Ja, det där gör han väldigt bra. Även om det... Söderberg till Abdihakim och Iqbal Moura. 1-0 Sandviken. Nummer 11 på ryggen. Vi reder ut bytena alldeles strax. Hörnan slås in och nickas. Ja, visst har vi 5-0 och visst är det Jaber Abdihakim som noteras för det, och det är hans 15:e mål för säsongen som han har letat det målet här idag. Är inga roliga siffror för gästande Haninge. 5-0. Och det är... Springfält fångar upp den bollen. Gör det där bra, är det Kiani. Skickar ut till Lindgren. Kiani får tillbaka bollen med hjälp av en Haninge-spelare. Och Abdihakim får sätta sitt andra mål för dagen. Och det är 6-0. Han har nu gjort 16 mål den här säsongen. Ja, mardrömssiffror är vad det håller på att utvecklas till för Haninges del. Och stor glädje. Hörnan då skickas in. Det är stökigt in och där har vi ledningsmål för Sandviken också. Abdihakim Ali gör sitt 13:e mål för säsongen. Och han är verkligen en bjässe där inne. Sandviken har nu vänt underläget. Till ledning Abdihakim Ali.
Den 23-åriga. Alltså ner Abdiakim Ali som går upp för att ta hand om straffsparken också. Han har gjort 13 mål under säsongen. Ett idag. Rullar dit. 2-3. Blir matchvinnare. Abdiakim Ali. Och det är vilda glädjer på Hammarby IP. Abdiakim Ali ser ut och räddar samtliga 3 poäng. Ja, men Täby vände tillbaka till 2-2 och kunna släppa 2 snabba mål på det sättet är kanske inte riktigt vad man förväntar sig av ett topplag mot ett bottenlag. Det där förväntar man sig desto mer. Nu visar han sig Jabir Akim Ali. 1-0 tidigt till Sandviken. Ja, målskytt igen då. 3 i första halvlek. Nu har vi fått se första från Jabir Abdiakim Ali. Vilken form han är i. Hilton över bollen. Bara slår upp den till den långa Abdiakim. Ut i skog. Väldigt snyggt enligt. Titta vilken balja direkt. Otroligt snyggt gjort. Oj, oj, oj. Abdiakim gör 1-0 i den fjärde matchminuten. Och det är ett sånt snyggt inlägg. Måste jag säga. Efter att jag tror att Al-Sair vinner bollen på mitten. Lägger ut den på Emil Skog som kommer här. Här är ett otroligt snyggt mål. Och det är en fin kurva. Ett fint kurvat inlägg. Och ett distinkt avslut med skallen. Av Jabir Abdiakim Ali. Ja, det där var vackert. Ja, missar man i mitten tyvärr. Det kan bli 2-0 här nu. Ja, han gör 2-0. Snyggt gjort av Abdiakim. Där missar man faktiskt. Ska se så här ser det ut. Kommer... Lägger ut en tärtsäll här nu. Och sedan ser han den långa bollen. Och det här ska väl egentligen inte... ska inte Flores missa tror jag. Utan att det här kan komma förbi och bli uppvaktad av Bennart. Väldigt bra, men han lyckas göra det där. Fallstarkt gjort. Ja. Ja, bra kamp igen. Jönborg jobbar, det där gör, och så väldigt fint spelat Emil Skog. Ja, titta, det är ett mål till på grund av att Emil Skog gör det där så bra. Det är en Abdiakim som gör målet. Bra kamp på det här på mitten. Sen John Junior är jättebra. Och så avancerar han. Och sen så spelar man fram till Emil Skog. Som återigen med sin fina vänsterfot lägger in den till en framrusande Abdiakim som gör 3-2. Och sitt tredje mål ska jag säga. Precis innan halvleken är slut. Ligger Sandviken högt upp med sina spelare. Umeå blir tillbaka pressade. Ja, en bra boll till Ali. Ali skottet! 2-1 för Sandviken! Jabir Ali gör det och signalerar sin storhet i klubben. Och formen, ja, den hänger i sig verkligen för målskytten Ali då. Titta här på ett fint anfallsspel också av Sandviken. En lätt touch och ett långt skott sådan. Men var är Mika Mojonen? Här är Umeå behöver rädda. Ja, som man kanske hade trott på förhand så tror många att kanske var Naim Mohammed som skulle ta den här straffen. Skyttekungen. Men så blir det inte. Utan det är läget för 1-0 och det blir också Jabir Abdiakim Ali målskytt. Thank you.
Abdiakim Ali rullar in den där. Och han har varit matchens bästa spelare för Sandviken så här långt. Och här är han målskytt. Möjlighet för Sandviken att kanske hitta på någonting här då på den här hörnan. Skarvas i alla fall vidare. Och vilket avslut! Han är tvåmålsskytt! Jabir Abdiakim Ali. Han har varit frånvarande i den andra halvleken. Men nu dyker han upp på den bort, eller på den första stolpen. Han bara bräker sig fram och får iväg ett mycket, mycket bra. Abubakari, Bråholm lägger fram den för Ali som är rätt sida och så rundar han. Och han är hattrickskytt och vilket mål han gör! Jabir Abdiakim Ali, ett helt otroligt fotbollsmål och det är 4-0. Han har lekstuga idag. Fint framspelad utav Bråholm här. Som tunnlar fram till och med. Ja, det är... Det går i djupled. Inte offside, det är friläge för en nyss insatte och han gör mål dessutom, Jabir Ali. Det är 2-0 för Sandviken, hans fjärde mål då för säsongen. Och då tog det uppförsbacken blir riktigt tuff för hemmalaget Karlstad. Ja, då häver ju offside där Karlstad och Jabir Ali lugnt och behärskat tittar upp, placerar bollen. Naim Mohammed får kliva av planen och därmed är det bara Ruben Andersson som gjort mål av just nu aktiva spelare. När läget kommer här och då är det 2-1 direkt. Ny ledning för borta laget. Jabir Ali. Och det där är svar på tal. Det tar inte många minuter för borta laget Sandviken att återta ledningen här på LF Arena. Och då tystnar den publiken som precis hade vaknat till liv. När Jabir Ali gör ett av sina lättaste mål, men kanske ett av de viktigaste när Sandviken. Ali med frisparken och vilken frispark! Det är 2-1 Sandviken, inhopparen Jabir Ali sätter 2-1 på frisparken han själv ordnade fram. Och det var inga tveksamheter. I 83:e matchminuten så ökar Motala kan slå undan, inte mer än att Sandviken hämtar upp och då har Sandviken fördrivit så pass mycket tid att man nog har avgjort den här tillställningen. Kanske att det kan bli ett sista mål av Jabir Abdiakim. Ja, visst är det så. Där sitter 4-1. Och då är det avgjort. Och titta på glädjen vid 4-1 i 94:e minuten. Tydlig gest från Jabir Abdiakim.
försök till inspel centralt som inte går igenom, men Sollentuna tar tillvara på andra bollen och in på Ali. Ali avslutar själv. Oj, vilket mål av Ali! 2-1 Sollentuna. Jabir Abdi Hakim Ali. Åttonde målet den här säsongen för Ali, som gör ett riktigt målskyddsmål när han stark i kroppen lyckas suga ner den där bollen och så bara svänger han in bollen i bortre gaven, och då har ett anfall på vänsterkanten. Här Sandén, målskytt Sandén. Tillbaka till Sandén som passar Ali. Ali i mål. Sandén till Ali som med vänsterfoten hittar första krysset. Och då är det 4-1 till Sollentuna. Ali väljer att fira med tränaren Douglas. Så här ser vi avslutet. Upp i första krysset. Svårt att försvara sig mot såklart när han är så stark i kroppen. Förlänger den på Abdi Hakim Ali som spelar in på en fristående Aron Sandén som lite turligt. Snabbt. Capitondi mot Sundgren som skickar in den på direkten. Och Abdi Hakim kan inte få träff, men det kan däremot Stojanovic bredvid.